Jasus er sånn, Jasus, Kalispera. Kalispera. Ok, vi tar den her. Ja. Kalis... Vi skal si Jasus med en gang. Ja. Ok. Ok, vi sier Jasus. Vi kan si begge deler. Ok. Jasus! Ja, jag har inte varit där för det öppnade väl. Här kör vi katt. Katt. Kalimera! Kalimera! Åh gud, vad akkurat. Var var du tryckade där? Vänt. Ja. Det är katt. Oj. Okej. Så. Nu har jag tagit över... Kameran. Kameran. Och nu går vi. På väg. På väg. På väg till trammen. Det bajsar så nu. Jag vet inte om du känner det. Det är säkert, ja, det ligger massa bajs där inne. Jag kommer... Det här är en katastrofe. Mm. Nej. Okej. Agapao är ladda. Ah, nej, nej, nej. Kan jag gå, kan jag gå? Etsy. Nej, nej, nej. Det är där när jag sitter där. Vad betyder vi har glömt nu? Termine. Sekasa. Sekasa, sekasa. Tora. Den är det illa. Kalla. Mavro inne. Inne nykta. Okej, nej, okej. Avrusa in mia orea imera. Imera, orea. Nej. Alla tora, simera, inne discolo. Posso... Inne, osce discolo. Nej. Ferno. Ferno, hudrullakimo. Eller då pedi... Nej, nej, nej. Åh, du är så flink. Åh! Oh. Puppas. Jätti, Fakimo. Jätti. Få vatten. Få vatten ligga. Oishi. Vill du snacka också då? Bara runt om. Hon kommer in. Eller är Fakimo. Få vasi. Få vasi. Ecco... Polla. I need to... Ah, nej, nej, nej. Polly. Ekan ena tofs. Ena alogo. I Norge ser vi hestehåller. Ja, det gör vi också i Sverige. Hestsvans. Ja. Men det är alogo. Ena alogo. Ena alogo mesa sto perimo. Nej, kefaliso. Kefalimo. Nej. Jag tar malja. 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 Är då jag tar igen? Ella. Är då inne? Alto ligo där. Alto ligo där, kuritsimo. Kita, pjöjne Greek Next Top Model. Eko ena erotisi, apo allo. Aha. Eches gattes. Nej, echete gattes. Haresi gattes. Ego agapao gattes, ke viki agapao effi. Mono effi. Få va med ligo ya gattes. Den xero ya ti, alla. Gattes inne telokonomio. Telokonomio. Trelokonomio inne. Trelokonomio. It's to trelokonomio. Inne ena... Vi ser ett annat ro. Tragudi. Nej, nej, nej. Apo... Panos chiamos sto tre loco mio in Napoli orea bailam kanske fan det är Napoli orea tuff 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 den var resi
Suarez. Så helt trist da. Vet du hva jeg har sagt? Hva kommer på hva landet heter? Det står helt til. Ti. Ti. Den må jeg si. Det kommer ikke bare. Ti på den. Dobradi? Ne, ego. Stin buzugia. Oh. Tite spinis. Stin buzugia. Cocktail. Lita? Ne, cocktail. Krivos. Che muore si gin. Gin. Gin? È come gin tora. Ne. Ela. Ela, llamas. Ela, llamas. Ne. Gin inne to... Inne poli calo. Ne. Inne to calitero... alkohol. Kalo gin. Stin kalo keri. Ne. Ise in paralia. Oh, muare si paralia para poli. Inne to pio, pio kalitero. Det skulle være et spørsmål. Jaha, sa du ikke det da? Vicky in stin paralia. Aha. Pjøn paralia, su. Ah, pjø paralia inne to agapimenimo, mas paralia. Po, sina tina. Stin elada. Stin elada. Oh. Nå tror jeg selv jeg er bare fikk. Stin elada, må jeg si parapoli paralia stin... Paxus. Paxus. Nei, jeg får krise for det. Kan vi ens ha det her avsnittet, jeg vet. Jo, vi må. Det er jo, okay. Det er jo noe brukbart her. Nei. Hva til paralia inne? Hva til paralia inne to pjo agapimeni su? Discolo. Ne, discola erotici. Folli discola erotici. Ne. Che appantimu in... Eccolo. Ok, pesmo. Pesmo, corici? E te? In... Acrevos. Dai. Hemli, ma è secret. Ah, in... Scappo in diristo. Hemli? In conta su. Conta mu? Oh. In Lindi aferun. In stin kofonisio. Ah, den inne conta. Takk for at ni kolla det. Ja. Altså. Ja. Vi fikk et tips om dette stedet, så ja! Vi ble tipset om å dra ut, så det har vi veldig stor pris på. Ja, virkelig. Noen av dere som kommenterer. Så, takk for at ni kollet det. Kollar, kollet det. Ok, vi snakker. Sånn, nå er vi... Oi, vent da. Ok, kjør om. Oi, vent litt, det er bare... Si takk for at ni kollet. Ok, vent da, vi må ta det. Okay. Ja. Ok, ok, kjør. Ok, kjør. Ja, det er ikke noe som skal du bare... Nei, ja. Sånn! Nei. Ok, vent da. Takk for at ni... Vent da. Ok, kjør igjen. Takk for at ni kollet. Så här. Jag är ursäkt. Okej, tack så mycket. Nej, nu går det inte. Ja, vad säger du? Tack. Okej. Så här. Tack för att ni kom.
kolla det på dagens avsnitt. Det var faktiskt vad jag fick. Okej, vi tar en när du är klar med. Okej. Tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Och subscribe inte. Okej. Kalinista! Det kan vi.